Christian Norman är tillbaka i Lödde från Lunds BK. Varför kom du tillbaka? Jag kom tillbaka för att jag blev en ny start. Jag kände att jag ville spela mot fotboll igen. Fick inte så mycket speltid i Lund. Jag kände också att spännande på gång här i Lödde. Många unga nya från den yngre generationen som kommer upp. Som är duktiga, kryddat med lite äldre talanger. Som du nämner har det varit en ovanligt stor omsättning av spelare i Lödde och även lite nya tränare. Hur ser du på den biten? Ja, det är väl ovanligt för Löddes del. Men jag tror faktiskt att det kan bli riktigt bra det här. Det är fortfarande en bra summa av spelare som har någon form av koppling till Lödde. Samtidigt som det som sagt kommer upp väldigt många unga, duktiga spelare, mycket yngre än jag. Det är rätt. Nu är du som sagt en av de lite äldre. Vad tror du att du får för roll detta året? Ja, man får väl bidra lite med rutin den här gången. Försöka stötta, lära ut lite också kanske, det lilla man kan. Och Löddes chanser i år, hur tror ni står er? Det är många bra lag faktiskt med. En tuff trea. Elba har storsatsat. IFK Trelleborg är alltid tuffa. Men jag tror vi har alla chanser att sluta väldigt bra i den här serien. Nej, jag ser att du har lite grabbar bakom dig som på träningslaget i Spanien håller låda. Avslutningsvis, finns det någon att hålla koll lite extra på i Lödde i år? Alltså jag skulle ha koll på faktiskt massageterapeuten Magnus Tonning. Jävligt vass. 15 års erfarenhet av massage. Väldigt duktig. Låter jättebra. Vi nöjer oss där. Tack. Tack.